Jag börjar med att presentera Per Andersson. Du är forskare vid Linköpings universitet i pedagogik och vuxnas lärande. Och du har varit projektledare för kartläggningen av folkhögskolelärarnas förutsättningar. Och det är på uppdrag utav Folkbildningsrådet. Så varsågod. Ja, den rapporten som du nämnde då, den kommer i september. Den ger inte svar på den här frågan då, men jag har tillsammans med tre andra i en projektgrupp jobbat med en kartläggning av vad folkhögskolelärare ägnar sin tid åt, hur de och rektorer ser på förutsättningarna för arbetet, kompetens, kompetensbehov och kompetensutveckling. Och utifrån det så har jag nu dragit några slutsatser och reflektioner kring just den här frågan för det här seminariet. Varför lyckas folkhögskolans lärare? Men vi har inte belägg på att de gör det eller som har svarat på det direkt så i vår kartläggning. Och som sagt, vi är fyra stycken som har jobbat med det här. Det vi har gjort för att få fram det underlaget är att 94 lärare har dokumenterat sin arbetstid under en vecka i januari. 658 dagar. Vad gör lärare under den tiden? Alla lärare fick en enkät där då över 1300 aktiva lärare svarar på den. Vi har intervjuat rektorer och vi har samtalat med några mindre grupper lärare i fokusgrupper. De här då totalt 658 dagarna i lärares liv. Inget med sitt representativt urval utan en bild av hur det förhöll sig för de här lärarna. Där kan man då se att av de som jobbar heltid så jobbar de i snitt drygt 49 timmar under den här veckan. Ganska mycket arbetstid alltså. En fjärdedel av tiden på kvällar och helger. Var åttonde kvinna och var tionde man. Nu är inte det så många eftersom det inte är en jättestor grupp det här. Men ändå. De arbetar 60 timmar eller mer under den här veckan. Man lägger ungefär lika mycket tid på undervisning. För efterarbete och övrigt arbete. Så man kan väl säga att folkhögskollärare arbetar mycket. Och de har ett varierat arbete. Man ägnar mycket tid med deltagarna även utanför undervisningen. Om man då jämför med andra kategorier av lärare och motsvarande nivåer och med vuxna så har man liksom, som folkhögskollärare mer kontakt med sina deltagare även utanför själva undervisningssituationen. Både lärare och rektorer menar att lärarna har god kompetens för undervisningen och god kompetens i sitt ämne förhållandevis. Då. Apropå varför lyckas lärarna då? Man lägger mycket tid på arbetet, man ägnar sig mycket åt sina deltagare, man har förhållandevis bra kompetens. Det är engagemanget för deltagarna. Det tar sig även uttryck i det som då lärarna uttrycker det man behöver mer kompetens om. Där det handlar om då mer specialpedagogisk och socialpedagogisk kompetens. Alltså att stötta de deltagare i folkhögskolan som har det svårt, som har särskilda behov för att klara av sina studier. Det är liksom, man kan ju se det som ett problem att man upplever en brist, men också ett uttryck för att man faktiskt har ett engagemang för de deltagare man har i sina kurser. Det finns ju inga formella krav på att en lärare på folkhögskolan ska ha formell lärarkompetens, en lärarutbildning. Det är ändå då mer än 60% som har en lärarutbildning, folkhögskollärarexamen eller en annan lärarexamen. Det är också betydligt fler än så då, som anser att lärarutbildning är viktigt. Som fler tycker att det är viktigt när vi frågar än den andel som faktiskt har en lärarutbildning. Så det finns liksom en strävan efter att professionalisering och skaffa sig en utbildning och ha det som lärare är viktigt. Även om det inte är något som man måste ha. Några reflektioner kring folkhögskolans situation om man relaterar då till gymnasieskolan eller då det är vuxenutbildningen, men det är just liksom samma sak formellt sett. Men det är mest gymnasieskolan som man diskuterar då. Vad är det som påverkar folkhögskolan? Inflytandet främst på allmän kurs. Det här uppdraget att man ska kunna intyga att deltagarna får kunskaper som motsvarar det man får i gymnasieskolans kurser. Det är något som påverkar arbetet som folkhögskollärare. Det är också så att om man rekryterar lärarutbildade lärare som inte har folkhögskollärarutbildning så är det då oftast gymnasielärare. Och det är också något som får ett påverkan på folkhögskolan. Ett indirekt inflytande också. Det är där då att
man kan säga, folkhögskolan, och speciellt inom allmän kurs, får ju till stor del ta hand om dem som inte riktigt passar in, inte riktigt lyckas i gymnasieskolan. Det är liksom en, på något sätt en andra chans. Så. Ett alternativ som andra chans till komvux eller andra varianter där. Men också då på särskilda kurser, då uttrycker man att där finns ju delvis ett sånt underlag av deltagare. Det finns mer spetsinriktade och mer lite elitinriktade utbildningar. Men det är ändå så att kanske då en del av dem som söker sig i de särskilda kurserna är också de som man har visserligen kommit igenom gymnasieskolan, men det kanske inte var där man riktigt passade in eller lyckades så bra. Då hittar man folkhögskolan som ett annorlunda alternativ. Så att den, sånt inflytande upplever även lärare på särskilda kurser då. De som inte är liksom motsvarar gymnasieskolans ämnen. Sånt som man uttrycker till exempel när det gäller att folkhögskollärarna lyckas. Men ska man lyckas ännu bättre, vad behöver man kunna mer då? Ett behov av lärarutbildning för folkhögskollärare. Man uttrycker den här farhågan kring om folkhögskolan då är en egen skolform, någonting speciellt. Om det man då har många lärare som inte har en riktad lärarutbildning för det, då behövs det kompetensutveckling kring det. För att liksom stärkas folkhögskolans speciella kännetecken. Och då kan det också då handla om fortbildning. Det handlar inte bara om själva grundutbildningen, eftersom situationen är sån att man anställer många lärare med andra bakgrunder än just en folkhögskollärarutbildning. Då behöver man fortbildning kring det här om man vill liksom arbeta vidare och stärka och utveckla det som är det speciella med folkhögskolan. Också det här med specialpedagogisk och socialpedagogisk kompetens är det som framträder tydligast. Att man känner att man som folkhögskollärare behöver fortbildning om. Utveckla sin kompetens på. Som jag nämnde förut där. Så finns det mycket annat. Det här är liksom bara några axplock ur det vi har fått sett i våran kartläggning. Men några av de mest tydliga sakerna är relaterade till det här. Varför lyckas man och vad kan man känna att man behöver för att lyckas ännu bättre? Man kan väl säga till sist, engagerade lärare, det är väl det man kan se i våra resultat av den här kartläggningen. Lärarna är engagerade, men det finns då en del utvecklingsbehov som jag pekar på här. Den professionella friheten i arbetet som folkhögskollärare är något som uppskattas. Man har inte lika mycket av det här dokumentation och sånt som har varit mycket upp i debatten på sistone om att det är så styrt då i det formella skolsystemet. Man ska försöka göra ändringar av det. Man kan ägna mer tid åt sina deltagare, som jag sa, även utanför undervisningen. Men det finns också en baksida på det här. Det här gränslösa arbetet, arbetsbördan, något som man kommer fram som det mest tydliga, liksom, eller en av de mest tydliga problemen när det gäller förutsättningarna för arbetet. Att en tung arbetsbörda som folkhögskollärare. Och som jag har sett, man lägger väldigt mycket tid på sitt arbete. Kanske någon som läste i Svenska Dagbladet igår, fanns en liten artikel där omkring att det någon folkhögskola hade infört mer av stämpelklocka i någon form för folkhögskollärarna. Ingesunds folkhögskola tror jag det var. Och det var en diskussion kring det här, liksom, återregleringen av arbetstiden. Jag kan ju säga att utifrån våran studie så tror jag inte folkhögskollärarna behöver inte vara oroliga för en sån reglering. Men det inkräktar på den professionella friheten. Men det är snarare skolorna som får oroliga för att ska man börja reglera arbetstiden så kommer inte lärarna jobba lika mycket som de gör idag. Det är väl vad våra resultat pekar på här. Och det är för- och nackdelen med den professionella friheten. Man engagerar sitt jobb, jobbar väldigt mycket och når goda resultat. Men det kan också bli för mycket. Så det är en balansgång där i arbetet som lärare som inte gäller enbart folkhögskolan utan alla lärarkategorier. Inte minst på universitetet där jag arbetar själv som lärare då. Jag känner igen mig en del i det här. Ja.